Då säger vi god morgon och hjärtligt välkomna till Svenska kyrkans monter och Se människan-scenen här på bokmässan. Nu följer ett samtal som går under rubriken Den tunna isen, och det är Lena Einhorn som har skrivit den boken och för ett samtal med Håkan Bravinger, förläggare på Nordstedts förlag. Tyvärr blev Gunilla Hallonsten som skulle hålla samtalet sjuk, men vi är så glada att Håkan kunde hoppa in. Efter det här samtalet följer ett samtal fortsätter tillsammans med Sensus. Om det väcks tankar och känslor och reflektioner under samtalet så får du samtala vidare tillsammans med andra i den rödklädda monten på andra sidan gången där borta. Promenera efter samtalet över dit och samtala. Observera att inte författaren deltar i det samtalet. Då säger vi varsågoda Lena Einhorn och Håkan Bravinger. Tusen tack för det. Vad kul att se att så många har hittat hit redan. Bokmässan har väl ungefär precis öppnat, men det är jättetrevligt. Och den här samtalspunkten heter Den tunna isen därför att Lena Einhorns alldeles nya bok heter just Den tunna isen. Nu har jag lite eko på min röst här, men jag får försöka låta naturlig ändå. Lena, du har ju skrivit flera romaner som har fått väldigt mycket uppmärksamhet som har handlat om andra personer. Siri von Essen, Greta Garbo. Och du har ju haft en osviklig förmåga att levandegöra dem. Så att det har känts som att man har varit där i 30-talet Stockholm och så vidare. Men nu ska du levandegöra en viss person som heter Lena Einhorn. Vad hände då när du skrev? Var det en liknande process att forska i sig själv eller var det helt väsensskilt? Alltså själva skrivarprocessen är inte så väsensskild, men drivkrafterna är ju lite annorlunda. Det kan man ju säga. Men ja, jag var ju faktiskt tvungen att göra research här också. Jag var tvungen att läsa igenom en massa gamla mejl. Och sen måste man ju strukturera som en berättelse också. Så att processen är inte så där helt annorlunda, men det är klart att drivkrafterna var väldigt annorlunda. Normalt sett, om jag skriver om någon, så är antingen är det för att jag är väldigt nyfiken på den personen och vill liksom haja och komma närmare. Det kan vara en gåta som jag vill lösa. Det kan också vara en situation som jag vill förmedla, en aha-upplevelse jag själv har haft. Som i den senaste boken, Geniet från Breslau, så var det ju slags bild av både huvudpersonerna och av Tyskland under den här tiden. Det var aha-upplevelser. I det här fallet så var ju drivkrafterna, det var två drivkrafter. Dels hade jag ett behov av att skriva mig ur en relation. Och det här är ju en berättelse om en relation från början till slut. Men så hade jag ju också, kan man säga, under ett antal år och väldigt sporadiskt börjat försöka komma underfund med min tidiga barndom. Och det hängde ju delvis ihop med relationer. För sånt präglar ju ens relationer väldigt mycket. Så att det här komma underfund med min barndom, som då sker inte speciellt aktivt utan väldigt så här konstigt impulsivt över flera år. När jag till slut kommer till aha-upplevelsen där också, så vill jag fästa den på papper också på något sätt. Och jag får ihop de här två stråken till en berättelse. Nu sa du två saker som var väldigt intressanta tycker jag. Det ena är strukturen. Om vi stannar där och sen behåller gåtan, för det tyckte jag också var intressant. Men strukturen, för det är ju så att alla som sitter här, inklusive jag själv, kan ju känna att vissa saker som jag har varit med om eller som ni har varit med om skulle ju verkligen lämpa sig för att skriva en bok om. Men det kräver ju också att man väljer vad som ska rymma sin bok. För varje människoliv blir ju för stort för en. Det tar ju aldrig, ja, för stort. Så vilken period har du siktat in dig på för att strukturera berättelsen kring? Du berättade att det fanns minne, men det fanns också ett nu. Vad är nuet i själva romanen? Alltså nuet är väldigt tydligt från första till sista ögonblicket i denna relation. Så det styr ju vilken tid det handlar om. Det handlar om, det börjar 2000. Den här boken skrevs för ett antal år sedan. Den har legat i byrålådan ganska många år.
Så jag var mogen nu att plocka fram den. Den utspelar sig mellan 2003 och januari 2010, huvudsakligen mellan 2003 och 2005. Det är ju så att säga relationen som definierar tidsaspekten. De här bakåtblickarna är ju lite skiftande. Jag har ju med rätt mycket om mina föräldrars sista tid i livet, och det var ju också relativ nutid då när den här berättelsen skildrades. Men det är ju alltid det här, och det gäller ju det här är ju ingen självbiografi, men det gäller ju självbiografier också. Man kan inte skildra hela sitt liv. Det är fruktansvärt tråkigt att läsa. Det är telefonkatalogen. Och det brukar jag också faktiskt säga till... jag har till exempel haft samtal med historiker, och man kan skildra, som min förra bok då, Geniet från Breslau, att om man kan skildra historia på ett fiktionaliserat sätt, eller hur vet att han sa så här, eller hur vet... Och då sa jag tillbaka, det var faktiskt Peter Englund, så sa jag så här: men herregud, när du skriver historia, du skriver inte heller från A till Ö, utan du väljer ju slice of life, eller en berättelse, det går inte att läsa annars. Så att det är ju, att skapa berättelsen är ju också väldigt viktigt, och där är man ju något av en läsare, fast ändå inte. Man är liksom på läsarens planhalva utan att vara läsaren. Det är en väldigt märklig process. Alltså man har någon slags känsla över att fasen vad tråkigt det börjar bli nu, och så gör man någonting annat. Alltså. Så kan man väl säga att i det här fallet så var det ju relationen som definierade tidsaspekten och frågeställningarna som gjorde det också. Och den minnesgoda som de årtal du säger, de rör sig också kring skrivandet av Ninas resa, som ju blev ett stora genombrott både som det kan författare man också säga, och A till Ö på Ninas resa råkade vara här, för att det börjar ju, när berättelsen börjar så har jag lagt ner projektet, därför att vi har inte fått igenom det, så vi har fått nej från alla möjliga filminstitutet och olika andra kanaler, och jag har fått nobben för boken också, så att det ser helt mörkt ut. Och sen kämpar jag ju under det här, för att min mamma har ju gått bort då nyligen, och det känns otroligt viktigt för mig att berätta hennes berättelse. Jag hade liksom lovat henne det, så att den processen finns med i den här. Det blir ju en process som råkar sammanfalla i tiden. Det är flera processer som sammanfaller i tiden. En av de sakerna som jag först inte tog med och sen faktiskt la med, det är ju en väldigt nära vän som blir sjuk och går bort under den här perioden också. Och först tänkte jag, nej, men jag kan inte få med en grej till. Men jag stoppar in den. Ja, det är en tjock bok. det tyckte jag du gjorde alldeles rätt i, som stoppade in det i berättelsen. Men du har helt rätt, att strukturera sin berättelse, det är en stor del av författarjobbet som görs där. Du nämnde också att det är en roman, och du jämförde med självbiografi, vilket det inte är. Men både du och jag kan ju häpna när vi pratar om vad man tar för givet, att för att det står i en biografi så är det sant. Vilket ju är en väldigt märklig inställning. Subjektiv sanning. Det är en subjektiv sanning. Men en roman ger å andra sidan lite större spännvidd vad gäller att berätta berättelsen. Alltså att kalla det här en roman, vilket vi då har gjort, det tycker jag är berättigat, därför att det är ju en så kallad nyckelroman. Det vill säga, dels är det inte en klassisk självbiografi, därför att den är väldigt specifik i sin berättelse, men också därför att vissa namn och platser och omständigheter och så vidare har ändrats. Av hänsyn framförallt till andra människor. Så att på det sättet så bär den romanens prägel, och också därför, som sagt, att berättartekniken är mera romanens berättarteknik. Men ja, det handlar om Lena Einhorn. Mm. Det gör det. Men om vi lämnar Lena Einhorn och så tittar vi lite på hur läsareaktioner är. Just nu så pratar man ju så mycket om Knausgård och den självbiografiska romanen. Vad tycker du om den debatten som ändå rör sig? För det finns ju en stor fascination för det självbiografiska. Ja, det där är ju, tycker jag,
författarens dilemma. Å ena sidan kan man säga att jag då, som alltid har berättat om andra och hållit mig borta från mig själv, så tycker jag nästan att man som författare förr eller senare måste landa i sig själv. Det är ingen plikt, men det blir konstigt om man inte förr eller senare landar i sig själv. Och väldigt många skriver bara utifrån sig själv. Det är den ena aspekten. Den andra aspekten är att det är ett moraliskt dilemma att skriva om sitt liv. För ens liv omfattar inte bara en själv, utan även andra personer. Jag gjorde en gång en dokumentär för TV om Jan Myrdal, och hans barndomstrilogi var ju ett ämne som kom upp mycket i den dokumentären. Och då hade det ju varit en debatt när den kom ut om hur får man skriva så här eller inte. Och när jag intervjuade de här människorna, vilket var ganska många år efter barndomstrilogin kom ut, så de flesta litteraturvetare och så vidare sa att det här är absolut berättigat, och det vore så att säga ett brott mot historien att inte berätta det här, och jag håller både med och inte, därför att jag tycker litteraturen får egentligen inte användas som hämnd, eller får, jag drar gränsen där. Jag tycker inte att litteraturen ska användas som vapen, men om man aldrig skildrar sitt eget liv så blir det väldigt komplicerat för en författare, men det tar inte bort dilemmat finns där alltså. Många författare menar ju, även om de skriver om en påhittad person, eller till och med som i ditt fall när du skriver om Greta Garbo, så lägger man ändå in sig själv i de böckerna. Håller du med om det? Ja, men på ett jag kan bara tala om mig själv utifrån mig själv och inte på något medvetet plan. Åh, det här upplevde jag, nu ska jag stoppa in det i Greta eller Mimmi. Så är det inte för mig i alla fall. Men det är klart att man har kunskap både om sig själv och om andra, och utifrån kunskapen om sig själv och andra så är det klart att man tolkar och applicerar, men inte på något medvetet omgörande plan, utan det är en tolkning av den personen, i mitt fall i alla fall, den personen jag skildrar. Men det är klart att min kunskap om andra människor och om mig själv präglar hur jag ser på den personen, det är inget tvekan. Jag träffade en gång en författare som berättade om ett möte med en vän som var så smickrad att hon hade beskrivit henne i sin nya roman. Okay. Hon hade inte tänkt en sekund på den vännen. Nej. Men så kan ju, man läser ju också lite så som man läser med sina glasögon. Tillbaka till gåtan. Ja, det finns väl en gåta någonstans ändå. Och om jag får ge ett förslag på gåtan som jag tror har lockat dig i skrivandet, så är det är ju en kärleksrelation som du beskrev som är i centrum för romanen. Men den kärleksrelationen får också stöta på många hinder, problem. Det går fram och tillbaka i relationen. Och på något sätt så finns lösningen i varför relationen går som det går i det förflutna, i relationen till föräldrarna. Och där finns en gåta som jaget börjar leta i. Håller du med om den beskrivningen? Jag håller inte med om att lösningen på varför relationen går som den går finns åtminstone helt och hållet där, för det, it takes two to tango. Men, åtminstone finns lösningen på gåtan av mina känslor, mina känsloupplevelser. Finns ju, det är de jag försöker förstå, för det här skildrar ju inte den första relationen i mitt liv. Och processen började redan innan den här. Processen började när mina föräldrar blev sjuka. De blev sjuka hösten 99, och bara ett par månader efter det så började den här processen. Helt undermedvetet styrt varför jag började just då. Vilket betyder att jag har undermedvetet låtit bli att börja den här processen tidigare. Vilket är väldigt fascinerande. Jag företrädde ju vissa mönster i mina vuxna relationer som jag bara inte fick att gå ihop med min bild av min barndom. Och vi hade väldigt bra och varma relationer i min familj. Men någonting stämde inte, och jag kunde inte förstå vad det var. Och jag började den här processen med att ringa upp en barnsköterska som jag hade haft när jag var liten och som jag hade tyckt väldigt mycket om och som jag inte hade haft kontakt med på 40 år eller vad det kan ha varit.
Och jag inte, när jag började här så är jag till och med så nästan skamsen, så jag berättar inte för henne varför. Jag säger att jag funderar på att skriva en bok om mamma, vilket ju i och för sig blev sant, men det var inte därför jag kontaktade henne. Bara för att få en bild av hur det var när vi var små. Och det här, men det här, det är som sagt väldigt lågintensivt, och det är märkligt. Det är lika märkligt att studera mig själv och hur jag tar in och inte tar in, och vid vilket tillfälle jag tar in och vid vilket tillfälle jag inte tar in. Och samtidigt det här, eftersom jag har ju forskare i grunden, så är det väldigt intressant hur man negligerar och låter bli och se saker och stoppar undan dem, därför att de passar inte in med ens världsbild. Och till slut så faller poletten ner. Och då plötsligt ser man allt det där som man har stoppat undan tidigare. Men det är väldigt fascinerande, för så fungerar i princip nästan all forskning. Att nu är inte det här av den kategorin, men en stor upptäckt, den kommer väldigt ofta som någonting har inte stämt. Och så har man liksom lagt allting som inte stämmer åt sidan. Det här var ett dåligt försök, eller det här var någon, och sen plötsligt till slut så faller poletten ner. Och det var ju till exempel, jag har en tidigare bok som jag gav ut på Norstedt som heter Vad hände på vägen till Damaskus, som jag har, apropå den här scenen, handlar om Nya Testamentet och de historiska källorna. Och jag jämför dem. Och det var väl ett klassiskt sånt exempel på hur plötsligt poletten ramlar ner. Långt senare än den borde ha ramlat ner för mig. Så det är en intressant process. Och ryktet säger att du skriver en fortsättning på den boken. Jag håller på nu med, eftersom den här låg i byrålådan i så många år, så är jag nästan klar med nästa bok. Som väl dröjer innan den kommer ut. Men som kommer att handla om jämförelse mellan Gamla Testamentet och de historiska källorna. Uttåget ur Egypten. Som är lika spännande och fullt av såna här trådar som ska komma ihop. Jag håller verkligen med om din beskrivning om det där med att man håller emot någonting som ändå känns i magen att någonting inte stämmer, och så den dagen man öppnar locket så helt plötsligt så finns det mycket material där. Men en av de sakerna som gjorde det var ju också att du hittade understrykningar som din pappa hade gjort. Kan du beskriva lite kort om det? Jag och min bror var bjudna hem till en kvinna som hade arbetat med min mamma och som var ganska nära min mamma och sådär. Och vi sitter där och äter, och så plötsligt så säger Stefan till mig: Ann, det är vår kusin. Hon kom förbi med en bok som hon hittade när hon sålde föräldrarnas hus. Den låg där någonstans. Hon lånade den till mig, sa hon. Hon lånade den till mig därför att den var full av understrykningar, och hon tolkade det som att det var en gammal barnpsykologibok från slutet av 50-talet. Och den var full av understrykningar, och hon tolkade att det var min mamma som hade gett råd till, det var massa anteckningar också, till sin bror, sin äldre bror då, som hade fått barn mycket senare än hon. Så att hon hade gett honom den. Det kom inte från hennes familj utan från vår familj. Och så säger min bror till mig då så här: fast det är inte mammas handstil, det är pappas handstil. Och då plötsligt så, wow. Det här, han har inte gett råd till sin svåger, han har gett råd till sin hustru. Så jag omedelbart säger, jag vill se den där boken. Och han säger, men vi kan ju checka färdigt först. Nej, jag vill se den, så här. Så vi gick ut och vi hämtade den där boken. Ja, där vaknade forskaren till liv. Ja, men det var inte bara forskaren, det var ju verkligen den där... Även dottern. Ja, det var dottern som vaknade till liv. Ja. Precis. 20 minuter går fort. Ja. Man ska prata om en så intressant roman som din. Jag rekommenderar den starkt. Och jag vill ändå betona att det är en väldigt stark kärleksberättelse du har skrivit. Men den har många andra parametrar också. Tusen tack. Hoppas ni har en bra bokmässa allesammans. Och Lena signerar gärna boken efteråt. Tack.